1444, en typ av vindkraftverk, kanske 3 gigawattimme. 3 gigawattimme per år. Så. Ett kärnkraftverk kanske 5 terawattimme per år. Så. Hur många vindkraftverk av denna typ motsvarar ett kärnkraftverk? Så vi kan omvandla kanske den här till gigawattimme. Så kanske det är, eller bara wattimme, det kan vi väl. Om vi kan nu kanske ta bort alla prefix, så har vi 3 multiplicerat med 10 upphöjt till giga är 9. Watt timme. Terabyte är 5 multiplicerat med 10 upphöjt till 12 watt timme per år. Så om vi har 5 multiplicerat med 10 upphöjt till 12, dividerat med 3, multiplicerat med 10 upphöjt till 9, så får vi 5 dividerat med 3, har vi 5 tredjedelar. Det blir särskilt med 10 upphöjt till 12 subtraherat med 9. Så har vi 5 dividerat med 3. Multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Så den som vi får 5 dividerat med 3. Multiplicerat med 1000. Så har vi 1666. 67. Så ungefär 1700 stycken då. Så för att få den här kärnkraftverks output, så måste vi ha ungefär 1700 stycken vindkraftverk. Eran dock har de svarat 2000. Men ja, jag fick 1666,66 i alla fall. Det är den som räknas. Men ja, jag skulle svara 1700, inte 2000. Det är alldeles för många. De har höjt för många gånger.